Hej på er! Dags för en veda även idag. Nu har vi fått tillbaka våran buss. Vi sitter här i Södertälje och väntar på att reparatören ska bli färdig. Han håller på att byta däck på någon bil här. Så att han får hjälpa oss att få tillbaka hyrbilen bort till Statoil. Det kanske kan ta en stund. Vi får se. Där ser ni hyrbilen som vi har haft sedan igår. Vad är detta? Amerikansk polisbil på svenska vägar. Oj, oj, oj. Ja, nu har vi råkat ut för ytterligare ett busshaveri den här helgen. Den här multiremmen som byttes i fredags, den hoppade av igen och stack ner på E4:an. Och nu har vi fastnat på en parkeringsplats vid infarten till Örbyhus och väntar på bärgare för andra gången. Andra dagen i rad vi väntar på bärgare. Går inte så bra med våran buss just nu. Vi tog oss hem med bussen Forsbacka just nu. Sen ska jag ta mig hem mot Storvik på något sätt. Vi får se, men det ordnar sig säkert. Ja, då sitter jag vid busshållplatsen i Valbo och väntar på linje 91 mot Sandviken. Ja, vi kommer hit i alla fall. Och jag ska väl ta mig mot hemmet i Storvik. Och det tror jag ska gå bra.